Errorese e colpe errorese. Ingen kan få yttrande. Ingen, ingen. Även den supermakterna kan inte hindra folkens kraft. Därför, vi ser folket i Eritrea. Folket Eritrea var grund i hela världen måste resa upp. Med den här folk som befriar sina folk från diktaturen. Den här är kallelse, den här demonstrationen. Därför, Eritrea har sin lidit och fortfarande lider en diktatur. Den här diktaturen är värre än den största diktaturen i världen. Därför, diktaturens moral började falla. Först i Tunisien som jag har sagt. Sen i Sverige, liksom Lofgen, i Egypten och nu har hela Norden och Mellanöstern. Vi är en del av den regionen i Eritrea. Så, vi måste vakna upp och de tysta idag, om de inte vaknar idag, I Libyen, de kämpar, de är nära att diktaturen kommer att utlösa för 42 år. Därför, den här också inspirerar vi måste stå med Libyens folket och stå dem. Därför, vi svenska Eritreaner, Sessadu, organisationer, politiska och ideella organisationer, En liten öppning, en liten demokrati. Men Eritrea, glöm det, den har ingenting. Folk lever i helvete. Därför, var är vi måste alla få se. Släpp fri alla fångar. Släpp fri alla journalister. Släpp fri David Isaak. Ja till demokrati! Ja till demokrati! Ni har en visa! När? Nu! Nej, har du inte råd att göra det? Ska vi? Nej, vad är det? Vi ska lyssna efter tal från Folkpartiet. Fredrik Malm är här bland oss och välkommen Fredrik. Klappa, klappa, klappa. Hej kära vänner, det är lite kallt och lite ruggigt här i Stockholm den här kvällen. Men vi är många som har slutit upp här ändå. Och vi gör ju det därför att vi kan trotsa den här kylan och den här kalla vintern i Sverige. Därför att det finns något som är så oerhört mycket viktigare nu att visa upp och att man står för. Nämligen demokrati och frihet i världen. Nu står världens ledare i rad för att protestera mot det som händer i Libyen. Det är fantastiskt att människor i Tunisien har gjort sig av med Zinedine Abidine Ben Ali. Det är fantastiskt att det egyptiska folket nu har drivit bort Mubarak från makten. Det kommer också komma en dag när Isaias Afewerki kommer att drivas bort från makten i Eritrea. Och det är så att det är med sorg i blicken
tror jag som alla vi som står här, många som har varit med tidigare i befrielsekriget och kämpat för Eritreas självständighet, som nu ser när friheten kom så tog det gamla gardet makten och sen så fängslar man de som tycker annorlunda och steg för steg för steg för steg har Eritrea utvecklats till en totalitär diktatur. Det är mycket, mycket sorgligt och det är väldigt, väldigt viktigt att varje eritrean som vågar bli dissident, som vågar ställas upp mot förtrycket trots allt som det kan innebära. Varje person i Eritrea som har stått bakom regimen lojal, som byter sida, är ytterligare en person på vägen till frihet för hela Eritrea. Och det vi har sagt, kan jag säga, i Folkpartiet och i många andra partier i Sverige, vi har ingenting emot att man sänker skatten. Det finns en skatt i Sverige som inte bara ska sänkas utan som ska tas bort. Och det är 2%-skatten. Där den utländska massan i Sverige. Det finns ingenting som säger att det ens är lagligt att en utländsk ambassad i Sverige driver in skatt från människor som bor i Sverige. Det finns heller ingenting som är lagligt att en stat som nu lyder under sanktioner för att man stödjer terrorister i Somalia driver in skatt i Sverige. Ingenting som är det. Och kära vänner, det är ju så att vi har ju också, som vi vet, David Isak, den svenska medborgaren också med dubbelt medborgarskap som sitter fängslad i Eritrea. Som de svenska myndigheterna inte har lyckats att få ut genom den tysta diplomatin. Och vi vet i Sverige att ha att göra med en ledare som Isaias Afewerke, det är förmodligen inte mycket lättare än att ha att göra med en ledare som Muammar Gaddafi. Det är samma typ av person. Och det har visat sig nu att i 10 år som har gått så har inte den tysta diplomatin gentemot Eritrea fungerat. Det har heller inte fungerat att Europeiska unionen ger ett omfattande bistånd till Eritrea. Och det är dags nu, tycker jag och tycker vi i Folkpartiet, att Sverige omprövar den här politiken. Och att vi ser till att försöka skärpa tonläget mot Eritrea och öka pressen mot Eritrea. Så att man inte bara släpper David Isak, utan att man släpper alla de politiska fångar som idag sitter i fängelserna och kämpar för sin frihet. Det är det minsta vi kan kräva. Och avslutningsvis så är det så att Sverige är ett öppet samhälle. Vi är ett mångkulturellt samhälle. Vi är ett samhälle som har välkomnat väldigt många människor hit. Väldigt många människor, många av er här, som har flytt från krig, som har flytt från förföljelse. Sverige ska fortsätta vara ett öppet land. Men det är också så att ett Sverige som bryr sig om alla invånare måste också våga ta strid för de invånares hemländer som fortsätter att förtrycka dem i Sverige. Det kan handla om Eritreas ambassad eller Irans ambassad eller något annat lands ambassad som förföljer, bevakar, kontrollerar och på olika sätt gör livet outhärdligt för människor som bor i Sverige. Det kan också handla om att våga stå upp för flyktingars rätt att få stanna i Sverige och våga stå upp för människors rätt att protestera på gator och torg. Ni är många som är här idag. För varje dag som går, för varje dag som förtrycket i Asmara och i hela Eritrea fortsätter, så kommer fler och fler människor ställa sig på er sida. Fler och fler människor som idag vet att ni står här men som inte vågar stå här själva, de kommer också våga komma hit. Nästa år, då kommer vi vara ännu fler människor här. Kämpa på, tack! Tack för att kärna och tack för att du är här på din party! Jalla, jalla! Se att du ska falla! Vi tackar Fredrik och jag hoppas andra följer efter dig. Och jag är så varmt i hjärtat och vi är fan. Ja, nu är det hälsningar på Tigrinja.
och sen strax efter så följer det på arabiska innan vi släpper folk ska säga vad de vill. Vi tycker inga Fusaye. Fusaye Agus. Abzimadra. Abomber. Nej, Habar Srahat. Vi är med att det är Abomber. نعم كم زعنت أبكم صرفت كلها سمعت حبابي مبرعة وسن يولي أنا كنت أصدقائي الحقوش من أربع ألاف مكتا يقوم سنة من أجي حتى أمية غاب حساب كرهينا ما لجي صغبركم صغبركم بس عتفتي أقدم لكلكم قابر حقوم كربان زمتاكم كبر كذيكم وفيكم مغنطات أير كل محبرة ومحلقاتات وديكم تتعويركم عبسم سانة خصاتكم وقعكم بشمين بشمين السلامات والفزادار ومحبر لعلم ثبالة بتحكم فتيله وزي السلامة والسلفزي ولا بابنا أكلنات إذا محبر تتعويقين تداليون انتقونة لمعواتهم عبريتان متحلاخن زنات عرن عبر كتوت ناي كلنا عزلنا هزباو معبل عقات زي بلو حيلي هو بلا نفاس مخانو بتكبر لعزة وزلنا حقيو خلاي مرقتنا عبد العلاء يرتراز للخعات لحبرة الكولن لمفلاس كلنا أهم نفسه والكي يغن بمحبر بمقصاو تكالات شولن بمحبرات سلامة وسلفي بزوح كزينا يمحس مطارة دافية أبتحنا لومينا لومينا ما أبعطو معطو وتينا أبعى الدباباي بتي أبي يرتراز للكاترا وسلعات ستبدلنا سبعو مسلنا استقاسنا يرتراز لكاتات فتحن ديمقراسين نمتلاك أبزيز لنا وطاقينا دمتنا عاو بمبال كنس المعورتنا برقز دماء لأمنا خندي حافو انتو حالينا حالة دوطاوي لهم مان يقوم سلامتاي وطيقون زول احتراض كنزمتنا بقصانيا سالساي تزعابي قمتن بزان الزوهابو نتي خنتاك أو قشت غيرو أوكشت هاجر كوينو برمز نايت الشكر زي البلد زلو هزين سراوتين إرترا ناي معبل لقف المرالن لمهابيو كنتي حواتنا لقف سرعات الدر زبلو ويز زمرو نحنا من قسطنا زي كونس تايلا أقول نزي تشكولن زي قفعن زلو هزنا مغانا وحاوتا جنتنا نسمع اللي معالتيو بزاقة أمدما نباري هزب المبر نباري من قصة خنديلة فاك تونسيا قلتي قمون قاتل فاروت لو بنت صباح صباح لنت لو من قصة المبارو بزاقة أمو حبرو مدلي بتحد وقن يمول لي شيء بتحد وقن قن أنا إرتاح كل رأي ذي كله أنا عالم الدنيا كلام ريسون كان قلت لي قصات مون خبر كلين خبر كلين قصات أو عيتك نقول أبتعد جروان أبتعد أكبر هاجرنا نفس زلو ناي ديمقراسي نفاس معانا أول بمعدو ناي تسعان مرارن طرق بوخوين النالو بوين لغن بس بمعدو نريو زلنا لبنا هاجرنا متان تزمدن هاجر رحس المتان كتسألنا لعلي زقونة لعلي زقونة هاجر كن اللي عال تقبعنا بزيك العالم نحنا يرقاين أنت من تاي سلم تفاس زلو فتور زي كونة كم حدا نبرد ويأقحى أفقونا بلا كل تغزينو عدد الحمام وقدر القول أبس قول لو يحتاني مهنياتات كل ويغيري أنا كبرات إرتراويا كنت أبكبابنا نبيو زلنا بستطر هزبا ومعبل يتزم نقضي مسجد نبرة عيل قزعة تفرعاتات فابسروا نقلهم نبيع نبرة ديرهم بي نحن ومن كفحاتهم يتساس نسر الله من وطينا نزلنا الرأي في اللينو زي خبركم من زي خبركم